I den här uppgiften ska jag bestämma x så att f' av x är lika med 0. Jag börjar med att derivera funktionen här. Så f' av x är lika med derivatan av det här som blir 2x minus derivatan av 16x som är 16. Och sen sätter jag f' av x är lika med 0. Det medför då att 2x subtraherat med 16 ska vara lika med 0. Jag tar och adderar 16 på båda sidorna. Och så sen så får jag då att 2x är lika med 16. Jag dividerar med 2 på båda sidorna och får att x är lika med 8.